Idag följer vi med bevakningsbåten HMS Ärlig som tillhör Älvsborgs amfibieregemente för att möta upp HMS Queen Elizabeth när de ska lägga till i Skandiahamnen i Göteborg. Besöket är en del av försvarssamarbetet JEF, Joint Expeditionary Force, och leds av Storbritannien. Fredrik Herlitz, chef över Älvsborgs amfibieregemente, berättar om besöket och övervakningen som sker över och under ytan av soldater ur 5:e amfibiebataljonen. Vi kommer idag åka ut för att titta på HMS Queen Elizabeth. Det är hangarfartyg som är på väg ut. Och hon ligger just nu enligt vårt system strax utanför Vinga. Och vi kommer också att gå in och vi kommer förtöja på Nya Älvsborgs fästning där vi har ett annat förband. Och det är då 5:e amfibiebataljonen som är till del grupperat i området. JEF, Joint Expeditionary Force, det är ju då en konstellation av 10 nationer. Där England är Framework Nation eller ramnation då som styr det här. Det är ett initiativ för att snabbt kunna få förband och lösa uppgifter i fred, kris och krig. Och det är en fristående försvarssamarbete men kan då ledas in i en insats av både FN eller NATO för den delen. Förmågorna som de här två plutonerna nu har är identiska. Med andra ord att etablera då kontroll och bevaka området under ytan. Det innebär att vi har då den förmågan att ha en kontroll på det som sker under ytan. Vidare så har ju de ögon över ytan. Och vi har båtsystemet från övriga bataljonen för att kunna ingripa om någonting skulle komma in mot fartyget så i den här uppgiften. Det här kompletteras ju då med bevakningsbåtar med de rörliga sensorerna som finns ombord på dem. Och det gör att vi då kan etablera kontroll under, på och över ytan. Det är viktigt att göra i en sån här uppgift. Och skyddauppgift för ett sånt här fartyg, det är ju hela leden in. Med andra ord, det är öar, det är farleden och luftrummet. Och idag har vi då från 3:e sjöstridsflottiljen haft 2 korvetter uppe och sen har ni ju då sett att flyg och helikopter har varit i luften. Vi jobbar självklart tillsammans med myndigheterna som Kustbevakningen och polisen, vilket vi har gjort idag. Och de är en naturlig del i detta. Sjöfartsverket får vi ej glömma, de har en jätteviktig roll i VTS:en som sitter här inne och sköter då in- och utflödet. Lotsarna, en del av Sjöfartsverket. Och det gör att det här är en del av hela totalförsvaret. Det här ingår vart eftersom vi löper från fred, kris och in i kriget.
Sveriges kuster och hamnar är inte bara viktiga för Sverige. Just nu när krig pågår i Europa är det självklart att samarbeta med andra länder och att visa närvaro i strategiskt viktiga områden. Stort tack till Älvsborgs amfibieregemente Fredrik Herlitz och Johanna Freime. Och som alltid, tack för att du tittade. Och kom ihåg, tillsammans är vi starkare.